var den största. Och han gladde enorma massor av människor. Han kanske var Munkfors största underhållare innan han for. As soon as he hit the stage, he had command of that whole audience. I saw a little more of my father than Sherry did, you know, because I was older. In fact, I was able to catch a few years of being on stage with him. During the early 20th century, a special kind of comedy called peasant comedy flourished in Sweden. Several comedians toured the country and made Swedes laugh. Even Swedish America had its own comedian. Olle I Skratthult, translated as Olle in Laughterville, was the great entertainer for the million Swedes who had settled in North America. When Hjalmar Peterson wore his wig, hat, and long scarf, he became comedian Olle I Skratthult and caught the attention of Scandinavians all over the USA. Hjalmar grew up in a workman's dwelling near the mill in Munkfors in the province of Värmland, where he worked as a bricklayer. In his spare time, he performed as a singer, actor, and comedian. He emigrated to America in 1906, at the age of 20, and settled in Minneapolis. When he arrived, Swedes had already begun immigrating to the area for decades, and there was already a well-developed Swedish cultural infrastructure. There were many Scandinavian theaters, and Olle I Skratthult soon became one of the leading Swedish performers with his band Luffarkapellet, translated as the Hobo Band. First he conquered Minnesota, and then the rest of the U.S. During his lifelong career, he stayed with the Swedish language when he was on stage. Det är lite speciellt med Olle I Skratthult, måste jag säga. Ja, detta att en enkel murare från Munkfors kan åka till Amerika och bli en så stor underhållare, bli så känd. Och liksom redan ifrån början, man imponeras av detta att redan efter 2 år i Amerika så ger han ut sin första visbok, trycker upp sina första idolkort vid 22 års ålder. Det tyder ju på en viss framåtanda. Han började väl lite smått här i Munkfors. Och det var inte så många ställen att uppträda på. Det var väl dessa nykterhetsloger då som hade sina möten kanske. Och någon dans här och där. Något café som han muttrade på här, vet jag. Så att, ja. Det var inte bara bondkomik. Han var allmänt intresserad av sång och musik. Han var med i Munkfors manskör och sjöng. Hade fin sångröst. Och så låg det ju i tiden det här med bondkomik, så att då började han med det också. Införskaffar peruk, hatt med blomma i, lång halsduk och ja, de materialer man behöver ha för att kallas för bondkomiker. Han började ensam med en dragspelare som hette Gustav Nyberg. Och de uppträdde separat, de uppträdde i Sverige och sedan fortsatte han i samma format i USA. Och sen blev det då en utvidgning. Det kom fler musiker och sen kom Olga till. Hon upptäcktes av Olle. Hon hade kommit över som ung flicka då från Gävletrakten. Och hon sjöng på någon sammankomst där han hörde henne. Och då erbjöd han henne sånglektioner på ett mycket respektabelt universitet eller en sångskola i Minneapolis. Och då gick hon dit och sen kom hon med i truppen och sjöng och så gifte de sig och så var det så. Så Olga Lindgren Pettersson blev då primadonna hos Olle I Skratthult i hans turnerande grupp. Och det fortsatte hon med tills de skilde sig i början av 30-talet. Den repertoar han hade här i Munkfors så var det ju texter av F.A. Dahlgren, Gustaf Fröding, Jöde Jöljaryd, andra bondkomiker också som hade börjat med sin verksamhet då i slutet på 1800-talet. Och dessa texter finns ju med bland annat då i hans första visbok som han ger ut 1908 i Amerika. Så att det är ju den repertoaren. Även slagers, han tog över
svenska populära slagers till Amerika. En Scholf-melodier exempelvis sjöng han ju. Barndomshemmet, som från början kom ifrån Amerika, hämtades till Sverige av Ernst Scholf. Olle Skratthult tog melodin tillbaka till Amerika och gjorde den nästan som en nationalsång för svenska amerikanerna. But the song most associated with Olle Skratthult is a totally different one. Det var Nicolina, som kom att bli såld i över 100 000 exemplar. Uwe Klapson has spent years of work preserving the memory of Olle Skratthult. He runs the Fridolf Rhudin Museum in Munkfors, Sweden, where one section is devoted to this Swedish-American comedian. Uwe also performs with Olle Skratthult's songs and storytelling. He's toured America 3 times. The most recent tour was in 2007, where he appeared several times at the American-Swedish Institute in Minneapolis. This outstanding Swedish-American institution also has a permanent exhibit on Olle Skratthult. Att vara kär, det är en vis disciplina. Den som försökte säger inte nej. Jag var så risigt kär i Nicolina, och Nicolina lika kär i mig. Om hennes hand, jag var hos hennes pappa, men fick ett svar som jag är väntat på. Jag aldrig kommit ut för någon trappa, så rysligt hastigt som jag gjorde då. Då gick jag hem och skrev till Nicolina, om hon vill vara så rysligt snäll och möta mig när månen börjar skina vid ekeparken nästa lördagskväll. Där mötte mig en mörk vid julikappa, och månen sken på himmelen den blå. Den mötande var Nicolinas pappa, beväpnad med en rätt försvarlig på. Jag blev så rädd, jag darrade i knäna. Jag tog till bena både rätt och sjuk, men som jag smög fram emellan träna, lät gubben kåken dansa på min rygg. Då gick jag hem och skrev till Nicolina, att med mitt hela liv det är jag ju. Om du är borta kan min kärlek stina, jag går och dränker mig i nästa sjö. Men Nicolina vårdade min sjuka, hon sa det. Käre Olle, tänk dig för, den som sitt liv för korta liv brukar. Du kan väl lugna dig tills gruppen dör. Och nu så väntar jag och Nicolina, att gubben han ska kola vippen av, och till ett minne efter honom sättes den gamla kåken upp på gubbens grav. Ja, till ett minne efter honom sättes den gamla kåken upp på gubbens grav. Jag tycker väldigt mycket om Nicolina och det sätt som Olle framför den visan på. Och när jag hör den inspelningen, det är med andakt faktiskt. Det är inte lite mer än en rolig sång som Olle framför den på. Den har en själ, den tar fram Olles innersta på något vis, tycker jag. Så kanske därför som Nicolina blir så stor. Den har blivit oerhört stor, det kan man konstatera. Sen den kom över till USA, utan namngiven författare eller sångkomponist. Jag vet inte vem som skrev den till att börja med, och det kan hända att det finns uppgifter på det. Men när den kom över till Svenska Amerika, då var det inga uppgifter, utan den togs bara över. Och jag tror att den kom med Olle till att börja med. För när han kom första gången 06, då hade han ju med sig redan en del erfarenheter av att ha uppträtt då som bondkomiker, spexat lite hemma i Munkfors, och en del sånger i bagaget. Så att jag tror att han liksom började med den.
Och på något sätt så fick den ett enormt fotfäste. Det kan ha varit hans egen känsla för sången som gjorde att den gick fram. Så var det en rolig historia. Och den är en historia som är komplett. Den är lättförståelig. Det här med svärfadern. De två unga som får varann. Melodin var enkel och bra. Och han gjorde den på värmländska lite grann. Så den gick hem bra. Och sen var det ju det att för honom blev det en sorts signaturmelodi. Och då förknippar folk den med honom. Och därför blir den populär. Så det kan ha varit något i början som fick skjuts på något annat sätt. Och sen fick den skjuts av något annat. Sen får den ytterligare skjuts för att Olle spelade in den bland sina första nummer. Som gjordes en inspelning av. Jag tror det var 1915. Och sen kom den 6 gånger. Alltså spelade han in olika inspelningar av Nicolina. Och den trycktes i alla sångböckerna. Den finns med allihopa. Nicolina blev oerhört populär och den har levt kvar. Och det är en av de få sångerna som fortfarande sjungs med svensk text. Även om du har en orkester som annars bara spelar dansmusik, som Leroy Larson med hans Scandinavian Band, så har de ett vokalnummer, så är det Nicolina. And of course, Nicolina had to be on every program. The Scandinavian people just loved him. They couldn't get enough of Olle. He had such a good repertoire with jokes and songs. He was such a good performer. Because when he was on the stage, he had that whole audience right in the palm of his hand. It was just great that way. And actually, every time he performed, the audience couldn't get enough of Olle. They applauded all the time, made him go back. I don't know how many times he had to go back and just acknowledge their audience. And all the places where we performed were rather large places that could accompany dancing after the performance. But he attracted a lot of the older people, and I can say again, he did. They just loved him. Well, this violin played for many dances and also many radio programs. Oh, a number of years I was down there to a violinist. He repairs string instruments. And then I had to fix up. And there was a woman down there that, and she said, "Do you mind if I play it?" I said, "No." And she said, "I'll give you $4,000 for it." I said, "No, I'm not interested in selling it." Well, we were 4 in the group. We had Evelyn with the piano, and I was on the violin. And then we had our accordion player was, his last name is Rudd, I've forgotten his first name. And then the drummer, his name was Newt Palm. Thank you.
When Olle Skratthult's career peaked, he toured America coast to coast. He recorded several of his songs and had his own radio shows. But during the 1930s, talking pictures, or talkies, had their breakthrough, and this constituted major competition with stage shows. There was also a decrease in the number of people who understood and appreciated entertainment in Swedish. The result was a big change in Olle Skratthult's tour plans. At this time, his son Carl often traveled with him and performed with his father. He was sort of restricted to the upper Midwest. He doesn't travel anymore like he did way back before Depression. And I didn't see that much of him in these huge halls and so on and so forth. I saw him do small, what's the word for it? Small groups of maybe a couple hundred people or something like that. You know, that's the entertaining he would entertain at the time. One of the biggest things to me was that he could walk out on stage and people would start to laugh. I mean, he didn't do anything, you know, he just walked out. Of course, he had his costume on and he looked kind of bumpkin, but there was always a lady or two in the audience would start laughing immediately, you know, as soon as he walked out. And he'd stand there and he'd kind of look at that lady, you know, wondering why she was laughing as loud as she could. And he would just stand there, motionless, or just a little bit of playing with his, waiting for her to either stop or whatever. But it didn't stop there, because then it grew, see. Then it would grow until eventually the whole audience was laughing. And he hadn't done a thing, except look around a little bit, see. And then he'd pull out, he had a great big pocket watch. He had a watch that was that big. And he'd pull that out and look at it, you know, and he'd put it back in, and then he'd walk off stage because they're still laughing, see. So that's the kind of stuff that always imprinted itself on my mind. Det är oerhört svårt att vara komiker. Att vara rolig, det gör du inte på beställning. Vad hade han för egenskaper? Han tycks ha varit på scenen som Olle i Skratthult väldigt långsam och väldigt tydlig. Och kunde bara stå stilla. Han hade en enorm trygghet och tyngd, tror jag, i sitt framträdande. Och bara stod och var, helt enkelt. Och folk började på att fnissa och skratta lite grann. Och så hade han en lång halsduk som ju många bondkomiker hade. Det var en sorts, jag ska säga, nästan typmundering som han hade då anammat och tagit med sig från sina första framträdanden i Värmland. Och den långa halsduken hade han fortsatt att använda. Och den kunde han stå och bara svänga runt lite mer, har de berättat. Och folk skrattade som galna. Och de väntade på att det skulle hända något, och inget hände. Och där stod han bara och liksom log lite grann och såg lite tölpaktig ut, men godmodig och ärlig. De egenskaper han personifierade var sånt som svenska amerikaner värdesatte. Även om de själva inte ägde dem. Även om amerikaner runt om dem absolut inte hade dessa egenskaper och inte alls tyckte de var något vidare att ha. Att vara långsam och tölpaktig är inte så himla bra i Amerika. Men han var genuin på något sätt. Och han personifierade då det här bandet med det gamla. Både det gamla hemlandet och gamla kvaliteter. Och blev därför oerhört hjärtekär för dem. You know, I never saw him entertain. I guess I didn't realize till I was an adult, you know, the impact he'd had on people and you know, the how important he was in the Swedish community. I didn't know that. He would stand outside in regular dress. He had a suit on, maybe in a tie and stuff like that, and he'd greet everybody first.
And then when he finally thought they were all in, or basically in, then he run to the back and get his costume on. And then he'd come out on stage and he'd do his thing. And he'd sing some songs of Nicolina and Johann Besnippen and Belmont's Roll and all those. When you go to Slätten en sommarkväll, jag träffade honom, han var så snäll. Gick in på Slätten, han knöt min sko, och vi fick sällskap till Belmont's Roll. Där ute i gräset, vi slog oss ned, allt in till roten utav ett träd. På samma ställe där Bellman stod, när han sjöng visor på Bellmans ro, så låg han handen allt ut i mina ögon han tittar in. Han lovar kärlek, han lovar tro, han lovar kvällsmat på Bellmans ro. Så låg han armen omkring mitt liv, i fjärran hördes ett positivt. Musiken satte igång min blod, och jag såg himmelen på Bellmans ro. Sen ville jag ha den maten som han hade lovat när som han kom. Han hade lovat mig kabeljon, men jag fick senapsås på Bellmans ro. Så gick han borta, beställa vän. Han sa det, vänta min dyra vän, jag väntat länge, det ska vi tro. Jag väntar ännu på Bellmans ro. Nu året flyktat i svunnit har, och under tiden har han det far. Men får jag papper, jag slår min klo i både honom och Bellmans ro. Ja, får jag papper, jag slår min klo i både honom och Bellmans ro. Till att börja med var det ju bara monologer, Fröding, sång och så lite trudelutt. Och sen blev det då utvidgat till mera sånger, lite dansmusik. Sen kom folkdansare med och demonstrerade och visade. Och så var det andra sångare som kom med. Och Olle var den som var stand-up comic på 20-talet, sent 20-tal. Det är då han gör de riktigt ambitiösa stora föreställningarna med värmlänningarna. Så 27... Jag tror det var 27 till kanske 30-31, då gjorde de sista föreställningarna på värmlänningarna. Och det var den största grejen han någonsin gjorde. Då hade han 17 personer i truppen. Men annars så kunde det variera mellan 2-3 och kanske 5-6-7. Så att, man kan väl säga att höjdpunkten kanske var 27-28. Olle Skratthult left a trail that will last in Swedish-American history. He became the most outstanding Swedish entertainer in America during several decades. But he also left a trail in the geography of northern Minnesota at the North Shore, where he had a cabin. As a result of the economic depression in the 1930s, he lost the cabin. But the road leading there still carries the official name Skratthult Trail. The cabin was used for recreation, as well as a place where Olle and his troupe rehearsed new songs and acts during the summer in preparation for the coming season. Jag flyter lustig och klar. Ser jämtra, de glutter bakom varje stugeknut.
för tigel och det är ju förlåt för jäntor upp på landsvägen med min lille, lille vän. För det går fett, man väntar så glatt med kärleken och titta hur hon ler när hon hömmen ser. Men ingen kärlek det blir utan handklavet. Framåt augusti, september så drog de iväg västerut mot Kalifornien. Kommer hem vid jultid, stannar hemma några veckor och så fortsätter de österut mot New York, Boston. Så att ja, det, han har en tur som går år efter år, samma rutt ungefär. And his first wife Olga was always there. And she knew we were coming and she always had a feast for us every time we came up, even though they were divorced. But she was a great entertainer too when she was with Olle before Evelyn and I started with her. So every time we played in the Duluth area, we always stayed at least one or two nights up in his cabin. And he had a huge cabin. I remember Wally Rudd and I one day when we decided that we were going to jump in Lake Superior, which we did. And of course, the water so cold it almost froze us, we couldn't get out. But anyway, we had that experience. Our understanding is that he and his troops spend time here to rest and relax. You know, we try to keep the feel of it. You know, we've kept the organ and kept it polished, and we've cleaned things up. We try to retain as much as we can of it. It is what it is, partly because of him and the history and his feeling of what the place should be like. So. Sure, yeah, we were very interested, even though he wasn't part of our background. But the Skratthult, as we call it, is where our family feels it has its roots, our immediate family, our mm-hmm, children. Mm-hmm. So it's still a very warm, fun place to for everybody in to our spend family. Time. As best we know, it was about, at most, half the present size. And the room we're in now, he built or had built. We just don't know, and that would include the chimney and everything. And there was a very large porch, and then another sort of porch that ran out from there towards towards Lake Superior, and then a set of steps. We are told we saw some remains of the steps when we bought it, that ran right down to the shoreline. He did build a lot of it. And I think if you look at this room, if this was built in the 1920s, it's 20 feet by 20 feet, which is huge for somebody to build in a cabin. It's clear he built it with the intention that the whole troop would be here, that people would have a good time, there'd be music and dancing and... When I was a little boy, about 12, I used to sneak into this cabin and poke around. It was a sort of a fascinating place because our cabin was just three or four down. And I didn't know a thing about it then. It was just this really fascinating place. And I kept an eye on it over the years. I remember when it changed hands and had a rough idea of who owned it. But how the name stayed, I really don't know. It's still off the beaten path now, but it was very remote then. And I think... Something like Olle came here as an escape, and because the environment, the climate and things, is reminiscent of Sweden, I'm told. He would perform outside what's called Chippewa City, which is outside the town of Grand Marais. Chippewa City after the native population. Now, the native population, the Indians, American Indians, did not speak any Swedish that I know of. But when he was on stage with his wig and his watch and whatever all he did, they were in stitches. They loved it. They were his biggest fans, and they laughed, and they had a great time, and he could entertain
people who didn't understand the language at all. I would guess he was really a superb actor or pantomimist, and he must have had awfully good sense of humor and timing to be able to pull that off, because it's tough transferring humor from one culture to another. Even though almost 80 years have passed since Olle Skratthult's career reached its peak, several Swedish Americans have very strong and fond memories of the popular artist. Many of them still keep records, cards, and songbooks that he published. I can remember when I was a little girl, I'm 86 years old, so you know how long ago that was. And my folks are both from Sweden. They're from Älvsta and Stortatuna, and they were very, very well acquainted with the Olle Skratthult organization. So anytime they came to Snus Boulevard or to Gustavus Adolphus, they always went, and I was the last of their siblings, which was a little girl, so they had to bring me along. They didn't have babysitters in those days. And so I can remember seeing Olle Skratthult with his funny hat and his background. I couldn't understand it because I couldn't understand Swedish, but we certainly enjoyed all the music and the dancing that they had. It was just very, very wonderful. And like I say, anytime my folks knew they were coming, if it was anywhere in the vicinity, we always managed to get to see them. My folks was very, very adamant about going to see them. They wouldn't miss Olle Skratthult when he came to town. I have this story that my father remembered and kept telling us after he had seen Olle Skratthult in Duluth in the early 30s. Det var en gubbe som sa det, jag har, no, I can't even tell. Min fru har röd hår. Röd hår har hon. Att stoppa en train, men stoppa strumpor kan hon inte. And I remembered it all these years. My dad has been gone a long time. Olle and his band used to come to Marquette, and they would play in the radio station on a fairly regular schedule. I don't remember if it was weekly, but it was fairly regular. And then they also did barn dances up at an old cattle barn just outside of Marquette, and they played up there for dances. And I remember up there people doing polkas and schottisches up there, and the band. And it was kind of part of my childhood. And so I was the person who tonight, when they ask what's the most favorite song, and I shouted out, Nicolina. Olle came into the community and did a very nice job of entertaining. Well, when my father grew up, he sang a lot of the old Swedish songs. And so he and Olle got to be friends. I can remember the excitement of the people, how they were very, very, happy to hear his program, the enthusiasm of the whole crowd. They were, stamping their feet and keeping the beat of the music. Kom morofina, kom morofina, full mig I valsen. Kom morofina, kom morofina, håll mig I valsen. Kom morofina, kom morofina, spelen man spelar. Spelar hos en fina fin. Falla, morofina, du vet jag är glad I dig. Är du glad? Thank you.
gjorde det ömnen att han trodde du visste ära. Jag kära bonde mot det hjärtat mitt tvära. Och från mina hjärtor så jag siglat på båt. Sorgefull i håben faller av. Av fina du vet jag är glad i dig. Är du glad i mig så säg aldrig nej. Av fina du vet jag är glad i dig. Är du glad i mig så säg aldrig nej. When Olle Skratthult was a celebrated star, everyone wanted to be seen with him. Later in life, he was much more lonely. After divorcing Olga, he married a Norwegian woman, Mure Engebretsen, who also replaced Olga in the hobo band. The couple had two children, but Mure passed away while the children were still very young, so they grew up with their maternal grandparents. Hjalmar struggled to keep people coming to see his shows, but finally, he had to let the curtain fall for Olle Skratthult. After that, the Salvation Army became his new arena. What I feel about my dad is just being able to identify with a man who had the kind of career he did, who was so famous and so popular and so with people all the time, to end up so by himself with, you know, my mother being gone, with his own children not living with him. And no money, you know. Somewhere along the line, any money that he made was gone. I'm sure a lot of it was in the Depression, but people that enjoyed him because of the life that they could lead with him, and then, you know, the being in the public eye and having a lot of money and things like that. I don't know if he did, if Dad ever had any really good friends, any really close friends. Well, what's her name? Olga was the one. Yeah, I think Olga always cared about him and always, you know, always was concerned about him. But male friends, I don't know, you know, I don't know if he had any close male friends. Det sägs det att han nog använde sig av flaskan också, finner tröst där. Men att, ja. Men sen så reser han sig och går in i Frälsningsarméns avdelning där i Minneapolis. Och Frälsningsarmén skickar ut Olle på nya turnéer mot östkusten och i Amerika. Och då sjunger han sina gamla örhängen igen, Nicolina och andra sånger. Men att sen så finns det bandinspelningar där han gör religiösa sånger och psalmer på svenska. Alla våra pigor liksom alla våra drängar känner melodin liksom
fast hos alla drängar. Johan han spelar för korta privat, lägger sin själ i varendaste låt. När Kurs är på farsan och morsan är med, det trivas nog bäst där det livat sig. Fast gammal den blir när som åra går till, ska han väl han inte vara lätt för det. Dansar det ska alla, både kärringar och gubbar, så att han ryker mellan tuvorsten och stöppar. Hård i en gammal och känd melodram, dansade jag sen min 6 kilogram. Gamla fia så i längre tid så där och skolka, killar inte dig i tårna när du spelar polka. Fast du är 70 och jag 75, så ska vi dansa med gammal bonna kräm. Och blogar på Pelle och hattar på Jon, de kom med väska direkt från station. De har varit i stan och fått hem sin ranson, det syns nog på bena, det hörs upp på ton. Hoppa flickor så ni visar hela under kjolen, dra på bergen Johan så du trillar under stolen. Jo, ska du ha dig en stor pille knark, den gör i kiklock ett stort undervark. Hadli och hadla, hadli rider alla, dansen går till dammet, står till stuppen, börjar gala. Tack ska du ha för du spelar så bra, så hittar vi Johan, hurra, hurra, hurra. I can't say enough nice things about Olle because he was just his personality never changed, and he always was so pleasant all the time. He was an easy person to work with. Han var nog en gladlynt person och en väldigt framåt person måste det ha varit. Mycket initiativrik och för att driva ett teatersällskap i 1910-1920-talets Amerika, det kunde inte varit så lätt, så man måste ha en väldigt initiativförmåga och framåtanda. My dad was a soft, wonderful man who was very quiet. He was a quiet man, even though he was an entertainer. He was, I think, a little shy, a little almost embarrassed to entertain in our home or, you know, with us personally as a family. He was very sensitive. He was a man who cared about people. He was a man who was very emotional. And maybe a man who was a little sad. You know, the man I remember, I think, was sad because, you know, he was alone. He was alone toward the end of his life. He was wonderful at what he did, but when he was in a personal situation in your home or something like that, it was a different story. I think he was not a party person. He was not a person who really, on a personal level, enjoyed crowds and, you know, the scene, the party scene. I think he was more the guy that would just go to bed. You know, I mean, at the end of the night, when everybody was partying, he'd be the one that would say, I'm gonna go to bed, you know. That's just my impression of him. Han var, det har jag också hört berättas, en oerhört vänlig och omtänksam person. Det var väl lite av det som gick med då i Olle Skratthult personligheten. Alltså den här, det varma, vänliga i typen. Och han gav frikostigt av pengarna han hade det. Han delade med sig till alla medlemmar i truppen. De fick hyfsat betalt, han var omtänksam. Han skötte det där jobbet bra, tror jag. Han var den enda som jag har hittat som kunde hålla på med detta på heltid. Alla andra gjorde det som en hobby på kvällarna, veckändarna, kanske någon viss tid i sitt liv. Men han höll på som karriär och gjorde detta. Och han gladde enorma massor av människor. Och han reste ju över hela USA. Och hans böcker och skivor och inspelningar spred ju det här materialet under minst 20 år. Så att det finns ingen tvekan. Det finns andra namn som du kan nämna och som kan ha haft en viss, vad ska jag säga, berömdhet lokalt. Men Olle var den största.
på slutet så ångrar han ju det här med bondkomiken och teatern och tycker nog att han kanske skulle ha sysslat med något annat i livet istället. Och då skrev han ju hem i brev så här att: hur lycklig den som är lyckligt död. How happy the man who's happily dead. Jag måste skratta för att få bröd. I'm forced to laugh to earn my bread. Om blott ni visste hur glädjen brister. If you but knew how joy goes up in smoke. För oss så kallade humorister. For the one who gets paid to tell a joke. Man borde tacka sin Gud för det. Man utan humor är föga slät. One ought to thank God for this one thing. Lack of humor is hardly a sin. Och har ni skådat mitt skrivdon dårar? What do I write with them, fools, do you think? En törntagg pennan och bläcket tårar. A thorn-covered pen with my tears for ink. He had a stroke which put him in the hospital, and a week later he had a major stroke and he died. And that was it. Yeah. Outside of that, we understand that he never was in a hospital in his life. And then the last week of it, boom, he's dead.